I detta avsnitt kommer jag prata om internet, webbläsare och hemsidor. När två eller flera datorer kommunicerar med varandra kallar vi det för ett nätverk. Internet är ett nätverk över hela världen. Med andra ord är internet jättemånga datorer som kommunicerar med varandra. Datorer har olika program för att kunna göra olika saker, som vi har pratat om tidigare. Vi använder oss av en webbläsare för att kunna titta på en hemsida som finns på en dator på internet. Webbläsaren tolkar informationen som finns på en hemsida och visar den på vår skärm på ett sätt som vi kan förstå den. Man kan säga att en hemsida är en sida som i en tidning, fast på internet. Hemsidor kan ha text, bilder, ljud och filmer. Det finns många olika typer av hemsidor. Till exempel sociala nätverk såsom Facebook, LinkedIn, Twitter. Köp- och säljsidor som eBay, Blocket. Företagshemsidor som IKEA, ICA, Willys. Myndigheter såsom polisen, SMHI, Arbetsförmedlingen. För att gå in på en hemsida så startar vi först våran webbläsare. Sen klickar vi i adressfältet. Första gången vi klickar där så blir texten blå. Det betyder att texten är markerad. Om jag skriver en bokstav nu så kommer all den markerade texten att försvinna och min bokstav kommer fram. Om jag klickar en gång till så kommer markören upp. Om jag dubbelklickar så markeras ett ord. Om jag trippelklickar så markeras all text i adressfältet och jag kan enkelt ta bort den med backspace, delete eller genom att börja skriva på en webbadress. Två tangenter som vi inte har pratat om ännu är backspace och delete. Med backspace tar vi bort tecken till vänster om markören. Med delete tar vi bort tecken till höger om markören. Båda tangenterna tar bort markerad text. Detta fungerar med all text vi skriver, till exempel i ordbehandlare. Nästan alla hemsidor börjar med 3 stycken W-n. www är en förkortning för engelskans World Wide Web. Webb är det engelska ordet för nät. Så World Wide Web är ett nät som är över hela världen. Lite regler för webbadresser. En adress till en hemsida kallas för webbadress. En webbadress har aldrig ett mellanslag. En webbadress har alltid minst en punkt. Om jag vill gå in på YouTube så skriver jag i adressfältet www.youtube.com och trycker på Enter. Oftast kan det räcka med att skriva youtube.com och trycka på Enter. När vi har gått in på en hemsida bör vi kolla efter det här låset. Den kan se lite olika ut beroende på webbläsaren, men funktionen är densamma. Om en hemsida inte har detta lås ska vi inte logga in på hemsidan. Låset betyder att informationen jag skickar till hemsidan är krypterad. Med andra ord, en säkrare information. Har den inget lås så är det som att skicka ditt användarnamn och lösenord som ett vykort som alla kan läsa. Tack för att du tittade på denna video. Glöm inte att klicka på prenumerera. Ha en fortsatt fantastisk dag. Vi ses i nästa video.